Hello. Good morning. Good morning. Okej, vi lämnar vårt kära Göteborg. Här har vi då Kungsportsplatsen, för er som inte vet det. Här brukar jag åka hem på lagarna. Det är här, lite längre här bort ifrån jag jobbar då, va? Kör vi upp mot avenyn, så att säga. Det är här de renrasiga homosaperna brukar promenera, så att säga. Och nu kör vi in, fast vi kommer inte komma upp till avenyn. Men där uppe i avenyn ska ni stå, visa. Nu kör vi rakt fram, nu kommer snart trädgårdsföreningen. Där förstår ni, där har de allt möjligt. De har spelningar. De har förr i tiden De vattnar blommorna. Förr i tiden så hade de ett fjärilshus här med 50 000 miljoner säkert, minst alltså. Fritt flygande fjärilar och papegojor. Och här, vi har blåa bussar här i Göteborg, förstår ni. Och här har vi härskapet. Här har vi då Josefin i lite motljus. Ja, det är ren, eller? Och där bakom och där bakom har vi då Ida Fosse, även kallad. Sen har vi då, vad heter du? Jessica. Bra, det kommer jag inte. Och där bakom har vi Johanna, som tack vare henne att vi är så försenade. Vi känner lite. Eller hur? Nu ska vi se. Heden till höger. Heden, här har vi Heden. Nej, det här är inte. Jo, det är Heden. Heden. Här har vi då. Träd har vi i Göteborg också. Jajamän. De lämnar vi oss bakom. Snart kommer vi till den enda hamburgarestaurangen som finns i hela Göteborgs stad. Är du god eller? Det är väl inte, det är väl inte sant, eller? Nej. Är du dum? Okej, vad räknar du alla de andra då? Vilka alla andra? Max hamburgarestaurang. Fast det finns väl ändå två i Göteborg? Finns det väl inte? Gör det inte det? Ja, men vilken diskussion. Jag tror det finns det på Allum också. Alltså är det bara jag som tycker det var inte. Jag vet inte. Ja, det kan hända det. Ja, då. Och här har vi blåvitt. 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 Här har vi gamla Ullevi. Gamla, nya Ullevi. Ja. Gamla Ullevi. Det är ju gamla Ullevi. Men det är ju gamla Ullevi. Ja, du förstår, Nadine, hon är inte svensk. Det märks när hon inte vet vad gamla och nya Ullevi är för något. Sänk med varme. Och nu kör vi då ut mot motorvägen och lämnar Göteborg för att ta oss upp ända till Norrland. Jag kommer alltså då sitta i den här bilen med de här människorna ända till ikväll. Kan ni förstå vad det innebär? Här har vi nya Ullevi. Den är lite mer fancy. Det var någon snubbe som fick en väldans massa pengar för att komma på det nya namnet till nya Ullevi. Vet du vad han döpte det till? Jo, precis, nya Ullevi. Vilket jävla stolpskott som helst hade kunnat komma på det namnet. Och han fick väldans massa pengar för det. Tycker jag är lite orättvist. Men då kunde ju du ha så jävla smått ditt namnförslag. Eller hur? Vi hade, nu ska vi döpa nya Ullevi. Vad ska vi döpa den till? Careface. Eye care. Lite så. Vänta. Jag har glömt mitt eye care hemma. Fan. Nu ska vi se. Nu lämnar vi då snart Göteborg. Och nu tänker jag stänga av. Nu har vi spelat in i typ snart 4 minuter. Och det är lite långt för en film, känner jag. Man orkar inte riktigt kolla. Okej, att ni tycker att det här är så himla kul, va? Nu drar jag på min göteborgska för att ni ska förstå. Sen kommer ju den försvinna mer och mer ju längre upp jag kommer. Nu körde jag helt fel. Nu missar jag mackan. Båda mackan. Ja, nu missar Nadine nacken. Nacken. Ja, men nu ser vi adjö allihopa, eller hur? Adjöken, adjö!